att jag pratade med en bulimiläkare som säger att det är precis det som händer, som har hänt dig nu med svullen mage. När matsmältningen lägger av liksom, för att den fattar inte, kroppen hamnar i osynk liksom. Till slut så stöter kroppen bort alla mejeriprodukter och sånt. Så då får du väl lägga om din kost istället. Ni måste liksom bestämma er när ni ska prata med mig. För när jag lägger om min kost så säger ni att jag hittar på. Jo, men Benjamin sa det går och alla säger alltså, vad är det du hittar på nu att du är laktosintolerant och allt det. Nej, och sen så sitter ni här nu och säger att så här, ja, men du har det på grund av, och det är ju det jag har sagt från första början. Jag har det på grund av det här och här och här. Mm-mm. Det är fortfarande jobbigt och sen påpekar jag det när jag får det för att jag får jätteont. Jag blir jättesvullen och jag får jättemycket problem. Så jag förstår. Liksom, för jag förstår sen när jag kommer sitta där och äta med en annorlunda kost så kommer du påpeka att varför äter du inte? Jo, för det är det ni gör. Alltså, det är, ni kan inte prata med mig om ätstörning för ni båda två har det. Ja, det är för, men ingen får tycka eller tänka någonting om min kropp! Nej, jag ska bara säga varför, för att vi är oroliga. Ingen. Jag vet, men tror alltså... Jag är så trött på att ni pratar om mig som att jag är ett fucking UFO. Ja, fast det har vi inte sagt. Jag tar mina sagt. Egna beslut, jag tar mina egna val. Jag vet exakt vem jag är. Jag är inte helt fucking ute och cyklar. Det är inte så att jag står här vid ena vägen snart på väg att hoppa för att jag inte har noll kontroll över mig själv. Så det är ju inte det vi säger, absolut. Ja, men ni överdriver allting. Om ni tycker att jag är så lost i min ätstörning. Kanske jag hade ringt mig på kvällarna, frågat. När är det är som värst? När kan vi stötta? Det är inte så att jag sitter och har en ätstörning här idag. Den är med mig 24 timmar om dygnet varje dag. Så när ni kommer så här från ingenstans, då blir jag som är insatt i ett hörn. Jag ger inte er skit nu och ni ger inte mig skit. Vi har inte gett dig skit för att du inte pratar med oss om det. För några sekunder sen så sa du, men då är det inte vårt fel att du inte kan prata med oss. Jag säger till dig, det var ert fel från början. Jag tog ett beslut, sluta prata med er. Därför säger jag till er, här och nu, jag pratar inte med er om en ätstörning. Och jag pratar inte med er om era ätstörningar. Har inte några... Jag har ingen ätstörning, men... Bra. Jag pratar med Benjamin, du har andra störningar. Ja, det var jag säker. Det här är inte ett litet tjafs. Jag pratar om en alltså dysfunktionell konversation. Man pratar inte om det här ämnet så här. Jag är så trött på att bli intryckt i ett hörn när jag är den enda som försöker ta itu med mina problem. Och ni gör ingenting för att hjälpa mig med det. Punkt slut. Men vi får ju inte hjälpa dig. Du har sagt att vi inte får hjälpa dig på 4 år. Nej, ni gör inte på rätt sätt. Och jag kan inte prata med er. Jag kan inte prata med er om det, hur ni ska göra det. Om ni hade velat hjälpa, då hade ni kanske googlat eller ringt upp någon och frågat, hej, hur ska jag bemöta det här? Vi kan ju inte ens tänka oss in i hur fruktansvärt det måste vara att må som du gör och ha den typen av ätstörning. Det är ju... Som jag känner så känner jag, ja, men hellre att hon blir arg på mig och att jag lägger mig för mycket än att jag inte lägger mig och bara har någon sorts så här skygglapp och tror att allting är bra. Nej, men sen får du förstå också, om du får barn och får en dotter eller son som mår så här dåligt och som har en sån här sjukdom som man liksom inte vet hur man ska hjälpa till med och som man inte... Man är rädd för att trampa någon på tårna, man är rädd för att lägga sig i, man är rädd för att trigga, man är rädd för att... Jag vet liksom inte vad jag ska göra för att hjälpa dig. Nej, ni kan tyvärr inte göra någonting. Det är därför jag som vuxen person söker hjälp själv. Sen är det ju ingen... Vi kan ju inte förstå... Någon som har en sjukdomsbild som man inte liksom... Jag förstår att du har det, men jag kan inte relatera till den, för det är så långt borta från mig. Jag fattar, jag uppskattar att ni bryr er. Just nu landade det helt fel. Jag blir också stressad för att jag vet att det är ett känsligt ämne. Och jag orkar inte komma fram och hoppa ut ur bilen och stå och gråta med kameror. Nej. Men jag pratar jättegärna med dig någon gång annars. Jag vet inte vad vi ska prata om. Jag kan inte ens... Du vet, för mig som mardröm, jag är ju helt slut efter... Nu spyr jag ju väldigt sällan. Men de få gånger jag gör det så är jag helt slut efteråt. Och tycker att det är fruktansvärt att göra det. Ja, jag är också helt slut. Ringer du någon då eller vill du bara vara själv? Eller? Jag vill bara vara själv. Och önskar du att du skulle bli fri? Nej, från det? Inte just nu. Oh. Det här jag menar, sådana här samtal är bra, för då är det som att
då försöker du bry dig om hur jag fungerar. Mm. Ja, men den här sjukdomen är så jävla komplex och hemsk och har liksom fått taget om dig och vi. För oss är det så himla lätt att sitta och säga, men gud, sluta spy. Men fy fan att behöva leva som du gör. Det är ju fruktansvärt. Det ni inte fattar är varför ni triggar igång... Lyssnar du ens, Benjamin? Jag har lyssnat hela tiden. Okay. Varför det triggar igång mig är att ni tror att jag så här, någon gång om dagen tänker att oj, jag är tjock eller har problem med mat eller är rädd för kolhydrater och går och spyr. Det är varje sekund av varje dag. Året runt. Men så hör jag med. Ja, jag vet det. Och då borde väl du om någon förstå att om man kanske säger någonting som kan göra en irriterad så är det inte så att den här personen bara blir lite lätt irriterad. Utan då är det som att det är en jättetriggande punkt som helt plötsligt bara exploderar. Och då blir det jobbigt för mig när det sen ser ut som att jag skriker här och är en intrigmakerska som bara skapar problem. Alltså... Nej, men det är det jag säger att det här, det handlar inte om det. Det är ju en sjukdom. Att du ens orkar vara trevlig och glad och jobba som du gör och allting, det är ju ett under. Oh. Nej, men nu förstår jag det på ett helt annat sätt. Jag har faktiskt inte fattat att det är så, liksom. Vadå? Ja, men ibland har jag varit helt naiv och trott att typ din bulimi är över ett tag där när du gick och pratade. Och du berättade om den och så. Då känner man, men gud vad bra, va? Jag har varit så här i flera år, mamma. Det började ju redan på liksom Bertilsbergsvägen. Ja. Ah. Jag har väl någon slags bulimi fast jag hetsäter istället för att svälta. Ja, så jag har ju alltid vetat att Benjamin också lider av en form av självhat och prestationsångest. Men han gör ju det mycket, mycket mer i tystnad. Så jag tycker också att det är fint av Benjamin att han liksom kan våga dela med sig. För det är fan inte många som gör, alltså generellt. Men främst inte liksom kanske... nyblivna vuxna män. Nej, men alltså, jag är inte van att det landade så här fint, det här samtalet. Det började med kaos, drama, jag hatar er. Alltså nästan att jag bara säger så här, fuck you, ni fattar ingenting. Till att jag aldrig har känt mig så förstådd någonsin. Pernilla här, gillade du det här klippet? Så klicka här så kommer du direkt till Discovery Plus och kan se hela avsnittet av Wahlgrens värld.